10 elever från Gustav Adolfs gymnasiet. Vi båda läser svenska. Jag är Hannes Hugo och hon är min klasskamrat Kadri. Vi hade studerat i den här skolan i 12 år nu. Vi båda gillar att studera svenska. Jag tycker om att läsa svenska, engelska och historia. Hej, jag heter Kadri och jag är 18 år gammal. Jag tycker om att läsa svenska och jag har varit i Stockholm många gånger. Jag gillar skandinavisk mode och design. Jag är intresserad av konst och jag besöker Stockholms moderna museet varje gång jag kan. Jag tycker om att läsa språk och jag är en blygsam och positiv person. Hej, jag heter Helaren och jag är 18 år gammal. Jag tror att jag är en trevlig, lugn och ambitiös person. Min passion är idrott. Jag har sysslat med rytmisk gymnastik i 13 år. Jag har också vunnit 6:e plats i världen. Jag gillar också att titta på filmerna och gå ut med mina vänner. Hej, jag heter Gertrud. Jag är 18 år gammal. Och jag kom till Gustav Adolfs gymnasiet eftersom jag älskar att läsa språk och jag tycker om det här gymnasiet. Jag älskar också idrott och jag joggar ungefär 4 gånger i veckan. Det är mycket viktigt för mig eftersom när jag tränar mig har jag mycket bra form och också bättre resultat i skolan. Hej, jag heter Silver. Vi har också studerat tillsammans nästan 12 år. Förr studerade vi i en annan skola, men efter grundskolan bestämde vi att vi vill studera svenska. Jag tycker om att syssla med motocross och cykelträning. Jag heter Gilly, jag är här på programmet och jag tycker att jag är en typisk gymnasiestudie. Jag är ambitiös och gör allting för att uppnå mina mål som jag har satt upp mig själv. Till exempel vill jag bli tandläkare och därför studerar jag mycket kemi och biologi. På fritiden tittar jag lite, men mest tycker jag att vara med mina vänner och min familj. Tack för uppmärksamhet! Hej då, vi ses! Ha det så bra där i Sverige och Finland!